Jag heter Jakob Mikkelsen och jag är forskare, interaktionsdesigner och utvecklare på RISE Interactive. Mitt huvudforskningsområde är IoT, det vill säga Internet of Things, som handlar om massa uppkopplade små sensorer och prylar. Det är väl framför allt att om man i en skolmiljö börjar sätta upp massa sensorer, och det kan vara mikrofoner, kanske det man tänker på först kan ju vara kameror och liknande. Det är lätt att bara samla massor av data och lägga den på lager någonstans. Och den kanske man kan använda till bra saker, men den kan också komma på villovägar. Det är mycket att ha i åtanke där, så att det går rätt till när man börjar stoppa in den här nya tekniken i våra skolmiljöer. Hur skolan ska kunna dra nytta av den här tekniken är en av de aspekter vi tittar på i IoT-skola-projektet, som är ett flerårigt projekt som vi här på RISE gör i samarbete med ett gäng skolor runt om i landet. Det handlar just om att utforska vilka möjligheter det finns, men det kan röra sig om allt från att underlätta vid schemaläggning utav olika lokaler. Man kanske upptäcker att oj, vi ser att de här klassrummen blir väldigt varma på eftermiddagarna för solen ligger på, och nu har vi sett att när vi har prov där så blir resultaten påverkade utav det. Eleverna kan inte koncentrera sig. Eller att vi kanske kan på något sätt upptäcka när det är för hög ljudnivå i matsalen och ge feedback på det på ett bra sätt. Även fast vi i Sverige kanske är rätt nya på det här, så ser vi hur till exempel Kina i flera år nu har haft väldigt mycket olika kameror och monitoreringsutrustning i skolmiljöer, vilket hjälper dem att se vilka lärare som kanske håller elevernas uppmärksamhet bäst och kan snabbt se om elever inte är med på alla lektioner eller dyker upp i tid. Men det här kanske inte alltid görs på ett sätt som är förenligt med hur vi ser på skydd av privatliv och personlig integritet. Så det kanske finns saker att lära sig därifrån, men vi ser ett varnande exempel att det kanske inte alltid bedrivs på rätt sätt om man bara låter folk få göra vad som helst med den här tekniken.